heter Maria Hogenäs och jag är verksamhetsledare för Dola och kulturtolk och mammaforum som ligger i Bergsjön i Göteborg och som vilar under Födelshuset som är en ideell förening. Och jag är barnmorska i botten och också processinriktad handledare. Och i vår verksamhet Dola kulturtolk, där är det kvinnor som är utbildade att vara stöd under förlossningen. Och de bidrar också med kontinuitet genom hela vårdkedjan. Så att de träffar kvinnan, paret under graviditeten. De är med under förlossningen och de har uppföljande samtal efteråt. Vid varje möte så utgår de från kvinnan och hennes uppfattningar om svensk vård, vad hon har med sig från sitt hemland och vad hon har för önskningar. Vilka är de tre viktigaste framgångsfaktorerna för ert arbete? Det absolut viktigaste det är när man startar det här projektet och man börjar den första doula-utbildningen, alltså man rekryterar doulorna, att man verkligen går på deras genuina nästan passion eller hjärta för vad de gör. Det är vårt huvudkriterium för att bli doula. Och det är verkligen det som håller, deras önskan om att stötta sina medsystrar. Och det handlar om en nära, kärleksfull relation. Och den bär. Och när man jobbar utifrån det så är det inte ansträngningsfullt utan det är ansträngningslöst. Och det är det vi jobbar med också hela tiden. För att doulans situation är ju väldigt viktig, hennes arbetsmiljömässigt. Ibland jobbar hon ju, är hon ju med på långa, långa förlossningar. Så att hennes ingång är väl, helt väsentligt. Men också, precis som jag sa innan med parallellprocesser, att doulan måste få. Och att vi, som till exempel när jag har ett APT, så börjar jag alltid med avslappning. Så att doulan ska kunna känna och ta emot en avslappning så att hon sen ska kunna ge det till kvinnan. Så att hur doulan mår är ju lika viktigt som hur kvinnan mår. Det är framgångsfaktorer. Skulle du vilja sätta några ord på personcentrerad vård? Vad är det för dig? Personcentrerad vård för mig, det är egentligen någonting som jag tror vi alla tycker egentligen är väldigt självklart. Att vi utgår från patienten eller kvinnan och att vi lyfter henne till en jämbördig nivå. Och det är ju utmanande för vården, tyvärr, fortfarande. Men det är ju egentligen väldigt, väldigt självklart att vi har en jämlik relation. Och utgår vi från det så får vi ju veta så mycket som vi inte får reda på annars i vården. Som hjälper patienten och som kan göra att den läker och mår bra. Så de viktigaste vinsterna av alla det är att en kvinna får en positiv upplevelse av att föda barn. För det, om hon går stärkt ur en förlossningsupplevelse så gynnar inte det bara henne själv och det nyfödda barnet utan det gynnar hela familjen. En annan effekt är att vi flyttar fokus direkt efter födelsen till tiden strax efter så att det nyfödda barnet får ligga hud mot hud. Och det vet vi idag, vi är bara i början av att förstå att det bara inte har konsekvenser för det barnets livstid utan för kommande generationer. Så hela det arbetet som stödjer relationen mellan mor och barn, det är en av våra stora vinster. Sen har vi ju vinster att kvinnan går stärkt ur sin roll som kvinna och att det blir ett integrationsarbete. Hon säger på mammaforum att jag vill verka i Sverige, jag vill vara en del av samhället. Och det vilar helt, vår verksamhet vilar helt kring det här, kring empowerment och kring trygghet från födandet. Doulan utgår från just där kvinnan befinner sig och hennes unika resurser och parets unika resurser synliggör just deras unika resurser att bli föräldrar. Doulan och kvinnan får en väldigt, väldigt nära relation och speciellt under förlossningsperioden, alltså in i förlossningsrummet, så om kvinnan upplever att doulan och barnmorskan, alla i rummet är till för henne. Att det är samsyn så ger det trygghet. Det är helt avgörande för att ha ett gott förlossningsarbete. Så direkt ser vi det som något positivt när det gäller själva förlossningsprocessen. Sen den nära tilliten gör ju att kvinnan vågar berätta vad hon har med sig. Många gånger är det väldigt tunga historier. Kvinnor orkar inte berätta dem hur många gånger som helst. Men när de får tillit så kan de i alla fall påbörja sin berättelse. Och doulan kan hänvisa vidare också. Så jag jobbar i parallellprocesser. Så när jag
när jag ser synliggör doulan och bekräftar henne i hennes goda kvaliteter, så doulan bekräftar kvinnan så att kvinnan känner sig sedd. Och det kommer även att påverka hennes relation till barnet. Och våra djupare värden, de är universella. Och det är de som bär. För det är ju en situation där vi arbetar med kvinnor som från många, många olika delar av världen tillsammans. Så att hitta någonting som verkligen bär, det är helt avgörande. Och jag känner verkligen att det har gjort det. Det är så spännande. Om man skulle tänka sig att man sprider det här arbetet och goda arbetet vidare, vilka möjligheter ser du till det? Jo, det är på gång. Vi har utarbetat att vi vill använda oss av all den kompetensen som vi nu har av de här erfarenheterna sedan 2008. Och vi vill gärna att doulorna ska kunna bidra med det också, sin kompetens. Så vi har utarbetat ett koncept och vi har en metodbok. Och nu har Stockholm fått pengar och vi ska hjälpa till att utbilda där, och Halmstad och Malmö. Så vi hoppas egentligen att alla kvinnor som kommer till Sverige och inte kan svenska skulle kunna få ett stöd.